Jag tänkte säga god morgon. Men det här är ingen god morgon. Min hund har tuggat sönder den och mina minneskort. Det är världens sämsta start på dagen. Den har ju dock inget material på sig som har gått till spillo. För jag överförde allting från den igår. Men jag blir så jävla arg för jag fattar inte hon fick tag på den. Nu ska jag sova. Eller jag försöka. Kan jag hända att en hund hoppar upp på mig och väcker mig igen. Men lite sunt för att sova. För jag är trött. För jag somnade sent igår och hundarna var klockan 6. Ja, jag går väl upp då. But I really don't wanna. Kolla vad fin Leia är. Och där springer de. Om det undrar så har jag inte alltid på mig samma kläder varje dag. Eller jo, alltså där är min sovtröja. Så den har jag på mig varje dag. Nu såg jag mitt minneskort. Nu vart jag jätteledsen. Ja. Jag måste dricka kaffe och duscha innan min dag kan starta. Alltså bra hy, Sara. Kämpa. Okej, så hade jag precis... Va? Okej, så jag hade precis färgbomb i håret som ni såg. Och när jag menar färgbomb, då menar jag färgbomb. Och det är för att jag ska underhålla mitt lila hår. Men alltså, det färgar av sig så jävla lätt. Alltså, kolla kanten här liksom. Och man ser liksom färgen i hårbotten. Och ändå är jag skitnoga och sår upp och ner. Och försöker inte ta nära hårfästet. Och vanligtvis brukar jag ha diskhandskar när jag gör det här. Jag skojar inte ens. För att den handsken går liksom upp på armen. Och då slipper man den här randen. Och det går inte bort. Det går bort om några tvättar typ. Den är jättestark så... Om ni någon gång färgar håret och behöver en färgbomb, då har jag Revlon. De är jättebra, jag kan visa min tub. Revlon Nutri-Color Cream i färgen violett. 200. För det är många som frågar vad jag har för hårfärg. Jag har ju inte köpt den här hårfärgen i butik, utan jag gick ju till frisören. Men violett är väldigt lik i färg för att underhålla det lila liksom. Och det är alltså inte en hårfärg, utan det är en färgbomb. Och skillnaden på hårfärg och färgbomb är att färgbomb har man i efter man har färgat håret för att underhålla färgen och se till att den håller längre. Eller som i mitt fall, att när man har tvättat håret några gånger så kan den tappa lite av den här starka färgen. Typ om man har riktigt rött hår så kan det tappa lite så att det blir lite doft i färgen. Och då har man i en färgbomb och så blir det lyster igen. Så att det är skillnaden. Nu har jag precis filmat min första kuckalong. Ni kan få en liten teaser. Och den kommer upp på kanalen om några veckor. Så ni får hålla utkik på kanalen på söndagar framöver. Nu hade jag tänkt äta frukost. Trots att klockan är 10:12. Det tog lite längre tid att filma vad jag trodde. Men sen så ska jag klippa ihop en vlogg som ska upp åt er. Och sen ska jag filma nästa kuckalong. För att jag ska filma en massa idag. Så att stay tuned. Ni bråkar som vanligt. The superficial love thing got me going crazy. The superficial love thing got me going crazy, baby. If you want me, then you better need me. 'Cause I'm so done. Det är många som har frågat om min spellista på Spotify, så att den finns i beskrivningen. Go check it out. So if this yellow light could disappear now, that would be great. Så där. Nu ska jag börja filma nästa kuckalång video. Och någon är på bus med, tror jag. Han är det gosiga. Oh gud. I just fixed my makeup. Please don't ruin my makeup. Jag har precis fixat mitt smink och ska nu filma nästa kuckalång video. Gud, jag dreglade. Alltså jag spottade verkligen ut en bit slem. Okej. Okay.
Ja, jag ska plocka fram alla ingredienserna och sen drar vi igång. Är ni taggade? Ja, de busar på som vanligt. No big news there. Jag ska hacka lök och jag kom på att jag inte vill sabba mitt smink och börja gråta. Jag gör vad jag måste. This is happening. So this has to happen too. Klart slut. Hello Julius. Hello. Vad gör vi? Oj, vilken ljus. Hello, it's me. Hello. Vi har lite möten. Hemliga möten. Hemliga möten. Ja. Vill ni ha mer information om vad det är vi pratar om? Gå in på solidfilm.se. Ja, snygg reklam. Ah. Sara. Åh, vad ljus det var. Gott! Alltså, den här har varit så fruktansvärt... Nej, den här. Den här dagen har varit jättetråkig att kolla på, tror jag. För att det enda jag har gjort är att filmat och redigerat. You know, fabulous life of a YouTuber. Det mest spännande som har hänt mig idag, det är mitt Skype-samtal med Julius. That's gonna be amazing. Det får ni absolut inte missa. Och jag kan inte säga någonting. Alltså jag kan inte säga någonting till er alls. Vilket suger, för jag vill verkligen dela med mig av vad som händer, men... Allt jag kan säga är solidfilm.se. That's all. Har jag missat någon slags cue om att man ska tvätta sig i underlivet nu, eller? Alltså jag älskar när man filmar den här vinkeln och så bara... Jag har horn. The fuck? Nej hörni, nu hade jag tänkt avsluta den här jättetråkiga vloggen. Alltså, det känns så att mina vloggar bara... Men det är ju några av er som faktiskt verkligen uppskattar de här vloggarna. Och det är jättekul att ni tycker om dem. För att jag tycker det är, dels är det enkelt, men också är det faktiskt ganska kul att vlogga. Om ni vill att jag ska göra fler veckovloggar i framtiden, tumma upp den här videon. Och så får ni inte glömma att gå in och kolla på solidfilm.se. Vi ses igen imorgon 6:00, hörni. Hejdå!